Välkommen till helgsmålsbön från Älvkarleby Skutskärsförsamling. Idag så är det inför söndagen före pingst och temat för dagen är Hjälparen kommer. Och den här gången så står vi i Gårdskärs fiskehamn med alla de här fina bodarna som är sjöbodarna som är omkring. Och närheten till havet. Jag ska läsa ur evangeliet. Och i sitt avskedstal till lärjungarna berättar Jesus om en hjälpare som ska komma. Och vi läser en del av talet i Johannes 15, 26-16:4. När hjälparen kommer som jag ska sända er från Fadern, sanningens ande, som utgår från Fadern, då ska han vittna om mig. Och ni ska vittna, ty ni har varit med om mig från början. Detta har jag sagt er, för att ni inte ska komma på fall. De ska utesluta er ur synagogorna. Ja, den tid kommer då den som dödar er tror sig bära fram ett offer åt Gud. Och detta ska de göra därför att de inte har lärt känna Fadern och inte heller mig. Jag har sagt er detta för att ni, när den tiden kommer, ska minnas att jag har sagt det. Så lyder det heliga evangeliet. I evangeliet får vi höra Jesus berätta för sina lärjungar att hjälparen ska komma. Jesus ska sända hjälparen från Gud och hjälparen är sanningens ande som utgår från Gud. Jesus förbereder lärjungarna på att han ska lämna dem ännu en gång och att de nu på allvar måste ta hand om sig själva. Han förutspår att det inte kommer att bli ett lätt liv för dem när de ska ut och vittna om honom. Lärjungarna kommer att mötas av oförstående och till och med död. Jesus förklarar att det onda de kommer att möta är från människor som inte lärt känna Gud eller Jesus själv. Hjälparen, den heliga anden, kommer att försvara och trösta dem. Och samtidigt ger dem kraft att uthålligt vara hans vittnen. Den heliga anden kommer till alla kristna och finns i dem. Anden ger närhet till och kunskap om Gud. Den hjälper människorna att leva efter Guds vilja. Att inte tvivla utan att tro. Anden är en kraft man kan uppfånga i sitt medvetande. Som påminner om att det Jesus och Gud lär oss är det rätta. Och vi ber Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig.
Herren vände sitt ansikte till oss och giva oss frid. I Guds, Faderns, Sonens och den heliga Andens namn.